Hej! Idag ska jag göra någonting nytt. Idag ska jag lösa för er alla de här geometrifrågorna. Och det här är... Om ni undrar varför det står A här. Det betyder vad som finns här inuti. Vad som finns inuti den här inuti kvadraten. Det heter kvadrat, det här heter rektangel, triangel och den heter triangel. Det här består för area, vad det finns inuti. Det här är O, är förkortning för omkrets. Och det är så hur lång den är utanför frågan. Och den första är kvadrat jag ska lösa. Och jag behöver en linjal. Och jag behöver den här pennan för att lösa. Men nu ska jag börja med det. Den här är 8. Alla sidor är exakt likadana. Det är inte den här. Den här kan vara likadan. Det är inte så stor chans att den är likadan. Men det här är likadant, så det är 8. Då kommer alla de här vara 8. Då är det 8 på alla de här. Och nu ska jag ta 8 gånger 8. Nu skriver jag här uppe. 8 gånger 8 är lika med. Och jag vet att 8 gånger 8 är... Vänta, 8 gånger 8 är... 8 gånger 8 är 64, tror jag. Ja, det var 64. 8 gånger 8 är 64. Då är arean här inuti är 64. Och jag kan skriva 64 där, men jag gjorde inte det. 64 kvadrat. Kvadratcentimeter. Det är 64 kvadratcentimeter. Och här, nu ska jag göra omkrets. 8 plus 8... Vänta, jag ska skriva här. 8 plus 8 plus 8 plus 8 är lika med. För det är båda alla sidor 8. Då ska jag plussa till dem. 8 plus 8 blir 16. Jag sparar sexan. Jag lägger den här. Sen blir de två också 16. Jag sparar en till sexa här. Då blir det 10 kvar på varje. Då blir det 20. Sen om jag tar 6 plus 6 blir det 12. Då plussar jag till 20. 20 plus 12 är lika med. Det blir 32. Då är omkrets 32. Och area är 64. Nu har jag löst den här kvadraten. Nu ska jag gå till nästa som är rektangel. Nu ska jag kolla hur lång den är. Den är 11. Den är 11 lång där. Men det är inte exakt samma på den här. Det här är lite... Den här är lite längre. Basen är längre. Det här, jag glömde att säga, det här är bas, det här är höjd. Basen är längre än höjden. Nu behöver jag mäta höjden. Och den är exakt 8 centimeter hög. Då skriver jag 8 här. Och sen ska jag skriva... Jag tror 12. Jag har 12 där. Jag hade fel. Det var faktiskt 12. 8 gånger 12. Här jag ska skriva igen. 8 gånger 12. 8 gånger 12 är lika med. Jag kan lösa med omkretsen först. Men för mig är det lättast att göra arean först. Och då behöver jag göra... 8 gånger 12. 8 gånger 10 blir 80.
Gång 8 gånger 2 blir 16 ju. Men då, om jag tar 80 och 16, då blir det 96. Då är arean 96. 96 på den här. 96 är rektangelcentimeter. Det här är inte kvadratcentimeter längre. Det här är kvadratcentimeter. Det här är rektangelcentimeter. Det här nej, är det, alla, vi kallar det kvadratcentimeter för alla. Jaha, jag trodde inte det. Nej, jag trodde det var rektangelcentimeter eller något sånt. Kvadratcentimeter. Det är ganska jag är lite rolig. Då blir det 96. Då är det area 96. Nu behöver vi ta... Nu ska jag lägga 12 så att det blir lite lättare. Nu är 8 plus 12 blir... 8 plus 12 och sen 8 plus 12. Nu har jag tagit de två ihop och de två ihop. 8 plus 12 blir... 16, nej jag tror det blir 20. Då är det här 20, det här är också 20. Det är samma svar. Då blir det 40 area. Nej, inte area. Omkretsen är 40 på den här. Nu ska jag göra triangel. Det här är det svåraste jag har gjort. Det är inte det svåraste triangeln jag har gjort, men det här är ganska svår. Så om ni inte förstår så är det därför att den är lite svår. Jag är inte så bra på den heller. Den här är exakt 12, tror jag. Ja, det är 12. Nej, det var 13. Ja, då är alla är 3 13. De är exakt likadana. Alla är 3 13. Då är den här 13, den är 13, den är 13. Nej, inte 12. Nu behöver jag göra så att den blir rak. Jag kan inte bara skriva så att den blir rak. Nu behöver jag räkna så. Mäta längden så. Och det är exakt 10. Det här är 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10. Då är den här 10. Men det är inte arean. Nu är det här 10. 10, då behöver jag göra 10 gånger 13. 10 gånger 13 är lika med. Sen, egentligen ska det vara så här. Bas gånger höjd. Vi ska först göra bas gånger höjd. När vi vet hur mycket höjden är, då kan man skriva hur mycket höjden är och hur mycket basen är. Och sen gör man gånger. Sen ska man göra dela 2. Vad blir svaret? Gör man dela 2. Och det här är 130. 130. Ingen fara att jag duckar lite, så om ni inte ser. Då ska det vara 1, 3, 0, dela 2. Är lika med. Nu ska jag ta hur många 2 finns det i etta. Det finns inga. Så jag ska skriva nolla här om jag vill. Det kommer ändå bli samma svar om jag inte skriver det. Men man ska skriva 0. Sen tror jag man ska ta ettan dit. Då blir det 13. Man ska inte ta så ettan i trean så att det blir 4. Det kommer bli 13 då. Och vad är 2 gånger någonting lika med 13? Vad är 2 gånger någonting är lika med 13? Och det är det finns inget som är så igång. Det är inget svar som är rätt, men då behöver vi ta närmaste och det är 6. 2 gånger 6. Då är det 6.
Då finns det 6 tvåor i 13. I 13 då är det det finns 6. Då ska jag skriva 6 där. Sen finns det en enda kvar. Då ska det här bli 10 istället. Då 2 gånger någonting är 10. Jag skriver det igen. 2 gånger någonting är lika med 10. Och det är 5. 2 gånger 5 är lika med 10. Nej. Då är det här en 65. Då är Aria 65. Då har Aria 65 här. Då, nu behöver jag bara räkna omkretsen. Och det är ganska lätt. Det är jättelätt. Vi sparar 3an. Alla 3er. Sen tar vi 10, 20, 30. Då blir det 30. Just nu har vi 30. Plus 9. Plus 9 är lika med... Men det är 39. 39. Och då är Arian 30. Nej, inte Arian, då är omkretsen 39. 39 kvadrat. Kvadratcentimeter. Bra. Och det var hela den här filmen. Och jag visar det här. Alla de här 3. Och det här. Jag kommer spara det här, så jag kommer komma ihåg vad jag har gjort för er idag. Och jag tyckte faktiskt att jag var ganska bra. Och nästa gång jag gör en film kanske jag gör en Beast Quest del 3 Soltra. Vad heter det? Träskdemonen Soltra. Och hejdå!